Mina damer och herrar, vi är tillbaka. Idag ska vi ju fixa med din hook. Ja. Klara. Klara Loneberg. Hennes, filmen om hennes klubba och speedshooting ligger där uppe i hörnet. Den kan ni kika på först, sen kommer ni tillbaka hit. För nu ska vi, eller vi, nu ska du hooka din klubba. Ja. Jag tänkte du kanske, du håller på att bli, du har ju varit här och jobbat här nu snart en timme. Du kan ta en bar, så blir du liksom lite mätt. Ja. Du sa att den här var din favorit. Ja, den här gillar jag. Den är god. Double bite. Peanut crisp. Är den god? Den är god. Har du smakat den? Nej, jag tror inte. Nej. Jag brukar ju alltid köra den här. Ja. Ja, den är aldrig smakad. Dumlesmaken. Ja, men vad bra. Jag får ta ett bett. Du får göra det. Du, hur innebandynördig är du egentligen? Alltså, inte jättenördig. Jag gillar ju att följa både SSL dam och herr och landslag och sånt där. Men det var väl egentligen först när jag kom upp i SSL själv som jag blev intresserad av hela SSL egentligen. Mm. Alla lagen. Och följa hur det går och även herrarna då. Du fokuserar extremt mycket på toppen. Ja, jag vill ju fortfarande ha den ganska rak. Ja. Men ändå få lite där härifrån liksom. Mm. Jag vill inte förstöra platsen. Hur många klubbor brukar du ha med dig till match? 3 brukar jag ha med. Mm. Som är spelklara då. Och det känns väl ändå ganska lagom. Ja, verkligen. Men du använder inte, det är egentligen bara en som du kör. Ja, exakt. Jag har ju bara med extra ifall någon går av. Ja, och hur ofta gör du sönder en klubba? Ja, väldigt sällan. Ja, den här säsongen har du inte sönder någon, tror man ju. Men, den håller på att gå av, men... Ja, något sånt där ungefär. Nu ska vi se här, Klara. Kan det vara så att du nu kommer börja hooka dina klubbor själv? Ja, vi får se. Jag gjorde det lite mer förut. Ja. Men det blir lite rundare när du gjorde det själv nu än den här som eran material David har gjort. Exakt. Ja, jag tror jag har gett han en annan klubba nämligen och bara jag vill ha ungefär så här. Aha. Och då har han löst den här. Ja, okej. Okay. Men ja, så noga är jag inte. Om det är lite rundare eller inte. Kan det vara så? Kan inte den här klubban gå in och vara ett andra klubba i bägen nu då? Eftersom du ännu inte använt de andra 2 som ligger där. Jo, men det kan det bli. Absolut. Hur brukar du... Vad tänker du att du gör med bladet nu? Kommer du kyla eller låter du det stelna in i sig själv? Nej, jag brukar ta vatten på det. Så att det du gör det? Ja. För då ser man också om det går tillbaka lite grann. Mm. Och då kanske man får trycka på det lite mer. Så att det behåller så som man vill ha det. Men det du gör egentligen, det är att du värmer, när du själv gör det då, du värmer liksom härifrån och framåt kan man säga. Ja, exakt. Jag gör egentligen ingenting här bak, utan bara här fram. Just för att jag vill behålla det raka här. Och sen bara få liten böj i fram. Ja, nej men det var väl filmen om din klubba. Ja. I 2 delar. Klara Loneberg, världsmästare. Är du svensk mästare med eller? Nej. Nej, tyvärr. Inte än. Inte än, nej. Nej. Lycka till i SM och alla nästkommande VM och VM efter dig och alla framöver. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa film.